frågan är ju publiken, är ni redo på att få reda på vem som har vunnit bronset? Härligt. Då tycker jag att vi bara precis kastar oss in över priskavalkaden. För en webbplats som tydligt fokuserat på ett tema, här har eleverna använt webben för att fördjupa sig i ett projekt. Presentationen bygger på en spännande historia som får webbplatsens innehåll att sticka ut. Vinnare av brons i webbstjärnan 2015 är... People in Europe! People in Europe! People in Europe! People of Europe, har de fastnat i vinkelvolten eller tror jag att de kommer att komma upp sen? Jag trodde de var här, men det är de kanske inte. De smyger där kommer de ju! De smyger in här ifrån kulissen fram till publikens jubel! Här har vi dem! Någon ska ta den. Vem ska börja? Bra fintat också där bakom, det var lurig. Man ska vara snäll på programmet. Diplomet, och så ska han prisplakett som du ska få. Första frågan ut ju är, vem av er vill dansa? Nej. Vi ska inte hålla på med sånt. Vi ska ha lite takthållar mot det, hade varit mysiga. Okej, du måste hålla micken närmare munnen. Vi har jobbat i grupper och skrivit berättelser och faktatexter och ritat serier om hur vi räddar Europa från de onda svartgeograferna. Arbetet är inspirerat av en serie som heter Geografens testamente. Två av klasserna har kämpat väldigt hårt för att få en till säsong om Europa. Bli gärna vän med oss på Facebook och vi heter Geografens testamente. Vi har lärt oss mycket om Europa. Vi har bland annat lärt oss om olika länders kulturer. Vi har också lärt oss av varandra när vi läste upp varandras reseberättelser. Vi har också lärt oss att våra lärare är väldigt dåliga skådisar. Vi vill tacka alla elever i femman för att alla har jobbat så bra med detta projekt. Vi vill tacka webbstjärnan för att vi kom trea. Fick brons. Och för att vi fick en gratis hemsideplats. Och vi vill också tacka UR för en sån bra serie som vi fick inspiration från. Och vi vill tacka våra lärare för att de skämde ut sig på internet för vår skull. Ja, vilket tal! Härligt jobbat! Nu blev ju, hörde vi tydligt hur läraren blev anklagad för att vara en usel skådespelare. Men nu när vi är på scenen på Rival så ska vi ta tillfället i akt och låta läraren spela ut en valfri scen. Varsågod. Det är jag som är den egentliga svartgeografen. Även om det höll det åt för er under hela arbetets gång. Ingmar Bergman vaknade! Bra jobbat, bra jobbat. Jag tyckte det var lite väl tuffa, jag känner. Det var en fantastisk presentation, var det inte det? Mycket bra var det. Bra jobbat där. Jag kan säkert hyra in också om man vill ha någon sån läskigt på sin skola någon gång. Ska vi smyga in mot silvermedaljen? Jajamän, det tycker jag. Vi gör det. Vi gör det, gör det, gör det. Och då har vi för en hantverksblogg som är tilltalande genom sitt rika innehåll på bild, film och text. Det märks tydligt att webbplatsen fungerar som inspiration både för elever och pedagoger. Här finns någonting för alla. Vinnaren är... Fanns det någon från Slöjd? Ja, titta. Här har vi gänget direkt ifrån Ystad Downtown. Välkomna till den kungliga huvudstaden. Vad har ni gjort för något roligt i Stockholm än så länge? Ja, vi har kollat ut i stan. Hittade ni något kul? Ja. Vad? Ja. Lite blandade saker, mysigt. Vad roligt att ni har vunnit också. Det är ju fantastiskt. Nu har ni fått en mikrofon och ni har fått priset och ni har fått pokalen och ni har fått allt sånt fint här. Ska vi se om det kan komma att... Du måste hålla i glasplaketten. Det kör vi. Du ställer och håller mina grejer här också.
Nej, det är bara 150 saker händer. Vill ni säga några ord till församlingen och miljonen webbtittare? Vi är väldigt glada för att vi fick vara med i den här samlingen här, eller om man ska säga. Ja, sen vet jag inte riktigt vad man ska säga. Nej, men du gör det bra. Jag tycker du gör det bra. När hur länge ska ni vara i Stockholm egentligen? Kommer ni vara ett par, tre, fyra veckor, eller kommer ni åka hem före eller efter sommaråret? Nej, vi kommer hem ikväll. Okej. Vad ska ni göra för pengarna? Ja, det vet jag inte. Det får vi se. Kommer ni ge alla pengarna till programledarna? Ja. Nej. Nej, det var såklart. Stora applåd till Ystad. Hej Ystad. Då ska vi se vem som gräver guld för en temablogg som bygger på ett gediget samarbete kring ett gemensamt tema. På den här webbplatsen möter vi elever från 7 olika skolor som visar hur de arbetar med att lära sig filmproduktion. Hela vägen från planering till manus och färdig film. Vinnarna, de heter... Voxnadalen. Här har vi gänget som rest näst längst. Luleå är väl allra längst. Ja. Här kommer de upp. Alltså. Vi klappar igång dem. Klapp, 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 klapp. Heja, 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 heja. Bra vunnit. Bra jobbat. Ni kan inte hålla i foten. Ni måste hålla i den. Så, varsågod. Här har ni en mick. Vad härligt att ni är så många. Hur är det att ha vunnit det här fina priset? Väldigt roligt. Vad har varit det roligaste med att jobba med detta? Att vi får lära oss hur man gör filmer med iPads. Jag har gjort några tappra försök att bli filmstjärna. Men har blivit bortklippt ur 3 svenska långfilmer. Än så länge. Vad gör jag för fel? Det vet jag inte. Nej, inte jag heller. Jag frågar någon annan då. Men ni har varit duktiga. Har du något som ni skulle vilja berätta för folket här om ert projekt? Nej, ni är nya där. Kristina, har du några ledande frågor som du skulle ha svar på? Jag undrar ju, ni är ju 7 olika skolor på 7 olika orter, om jag förstår saken rätt, som liksom ligger längs en älv. Hur har ni liksom samarbetat? Har ni träffats också, eller har ni bara kört via nätet? Ja, Lotten har ju... Du måste ta micken. Lotten här, som leder det hela, har varit ute i våra skolor och så har vi gemensamt skapat manus och fått lära oss hur man gör film tillsammans med Josefin. Och så har vi lagt upp de här på våran blogg. Mm. Och det här är resultatet av det hela. Ja, det är jätteroligt att ta del av. Ja, just det. Det var ju... Jo då, är den på? Närmare. Okay. Ja. Mm. Ja, det är jag som är Lotten, men det här är filmaren då som har varit med barnen, så att och när det fungerar som bäst så har de gjort manus innan Josefina kommit och filmat med dem. Hon är dokumentärfilmare och vi andra vuxna här är lärare. Så är det. Stort grattis! Vilket fantastiskt jobb ni har gjort!